matchen startar, nämligen här. Ja. Malmö FF startar i sina ljusblåa dräkter mot Elfsborg i gult på hemmaplan. Och så läget då, det är straff. Det är straff för Elfsborg när Hult. Ja, han gör det. Han rullar den längs gräset och Elfsborg leder med 1-0. Lyftningen för Kiese Thelin. Tar ner skicket på bröstet och skjuter direkt i mål. Vilken aktion av Isak Kiese Thelin som här visar vilken klassanfallare han är när han gör sitt 8:e mål för säsongen. Han har haft skadebekymmer under säsongen, men nu är han tillbaka. Och lik Per Frick så spelar han offensivt. Här kommer Buya Touray. Får en yta, försöker sätta in ett Isak Kiese Thelin. Boateng, så slarvar han där och läget för Christiansen, spelar vänster för Kiese Thelin. Isak Kiese Thelin, andra målet, ska han bli den stora matchvinnaren för Malmö FF. Ja, det är 25 minuter kvar, men Malmö leder och den stora målmaskinen under många år i Malmö gör sitt 9:e mål för säsongen och andra för ikväll. Och det gör att Ockels kan ta bollen, Jeppe Ockels. In mot, ja titta, Baidu, han gör det igen. Och Elfsborg är kapp, det är 2-2. Michael Baidu, 2-2. Här kommer Larsson. Och där är läget och det är mål. Det är Römer. Römer gör 3-2 för Elfsborg som har vänt. 1-2 till 3-2. Hans andra allsvenska mål i karriären. Jag skulle säga hur Römer skulle göra ett mål, så inte hade jag tänkt att det skulle vara en volley yttersida på det där sättet. För Christiansen som gör ett sista försök. Men det går inte och matchen är slut. Elfsborg har brutit en segerförbannelse i allsvenskan.